Punkten hette administration av konton och utrustningar. Vad jag tycker mig hört här är att börja prata om verktyg, börja prata om lösningar. Man gör diverse lösningar. Finns det ett behov? Hur genomtänkt är det här? Skolan har väl blivit en stor administratör av IT-utrustningar. Tittar man på företag har de traditionellt sett en IT-avdelning som är ganska tung och väldigt kostsam. Så vad står vi? Vad är... Jag glömde att säga att alla maskiner som vår IT-service delar ut, alla är tätmaskiner och sånt där. De är eleverna administratörer på, men de har alltså naturligtvis automatiskt trådlösning, precis som vi fick beskrivning så här, va. Men alltså, jag ser ju att trenden är ju att det här bring on device. Jag vill trycka hårt på det. Alltså. Därför behöver man göra något som är det ROM. Jag tycker det är jätteviktig grej. Sen låg jag in i brillan för det är rätt trött älgjägare just nu. Ja, är det möjligt för skolan att jobba med den säkerhetsnivån och kravet som Jakob tänker sig? Eller behövs det inte skolan? Kan vi jobba med... Är det meningsfullt att prata om säker inloggning när vi inte har koll på våra devices egentligen? Jag tänkte säga något om inloggning här, men det, pratar vi devices så vet jag inte. Men vi, just eleverna, vanligen så är det väl inte så känsliga uppgifter de hanterar där, tror jag. Det vet Lennart bättre som är i skolvärlden. Jakob pratar här om certifikat. Det är ju fullt möjligt att använda en enkel inloggning, att till exempel Mobility Guard kollar då, finns det certifikat på datorn? Och sen använda en enkel inloggning för att få en säkrare inloggning. Det är fullt möjligt om man behöver ha det. Men annars så läser man ju då, vi läser ju uppgifterna ur AD eller en katalog. Behörigheten på personen, vad han ska få nå. Och i och med det så får du en viss säkerhet. Mm. Om man frågar Teter, ser ni det som så att ni tar hand om de här problemen åt era kunder? Eller är det deras problem? Eller vems är problemet? Är det ett problem? Vi sköter ju inte så jättemycket av det här så, där jag jobbar på education. Vi gör ju egentligen produkter som slutanvändarna använder. Men en intressant aspekt är ju som, hur säker, vad är för typ av information i våra system. Det kanske inte krävs så mycket säkerhet. Det finns ju den dimensionen. Men det vi brukar se händer några gånger per år, någon gång per år i alla fall, att någon kommer över någons inloggningsuppgifter och kanske inte kommer åt någonting som är känsligt så. Men det finns ju fall av att man har helt enkelt förstört information istället. Och det där är ju ödesdigert för en skola kanske som har byggt upp en massa saker i systemet och sen är helt borta. Och det slutar med att det är någon som har kommit över någons inloggningsuppgifter. Så det är en dimension som man måste tänka på också. Inte bara att det är känslig information. Jag bara kommentar till det är också det att man får ju titta på vilken säkerhetsnivå eller tillitsnivå som den här inloggningen man har gör. Alltså på EduRoam så får man internet. Det är inte speciellt värdefullt att få internet. Så att det är därför vi gör ju lägre säkerhet när det gäller EduRoam än vi gör för andra skolapplikationer. Om man till exempel ska göra en inloggning med BankID eller en annan tvåfaktorslösning, då är det är ju det högsta vi kan ha i Sverige idag. Det blir liksom inte bättre om man inte går in i vårdsektorn till exempel eller vissa andra myndighetsgrejer. Men all form av tvåfaktors- och bank-ID är ju jämförbar. Och det kanske man ska ha det i de här fallen. I vissa fall kanske man vill logga in med ett lösenord och få se mindre saker. Så man får se lite vad det är man skyddar. Ja, det där tycker jag var en jätteviktig kommentar. Alltså vår uppgift är att utbilda elever. De ska leva ett digitalt samhälle. De är unga. De ska lära sig att hantera alla enheter, va? Rå internetaccess, det tycker jag liksom är en sån där grej som, det är ingen stor sak, va. När man ska in i våra system sen kommer det högre krav då. Men inte först, va. Man ska komma åt överallt, rå internet, på bussen, runt om, där du sitter och väntar. Ja, men det är ju så här vi vill leva vi andra. Klart att eleverna vill göra det. Vi har väl kanske rå 4G, men det har inte eleverna i alla fall till idag. Mm. Sen ska man ju komma ihåg att eleverna har ju andra system som de är inne i som är mycket viktigare än det här. Facebook till exempel. Så att och där vet de ju att om de uppgifterna inloggningsuppgifter, jag skojar inte faktiskt, alltså när deras inloggningsuppgifter till Facebook blir röjt, då får de riktiga problem. Mycket mer än det här. Så där tror jag att de snarare själva slår på tvåfaktor och andra saker. Mm.
Okej, så bara en slutkläm på det här. Hur viktig fråga är det här för framtiden att prata då om de här administrativa frågorna kring konton och utrustningar och annat för skolan på en skala 1-10? Men ni har massa andra problem i verksamheten idag. Hur pass brännande känns den här på skalan 1-10? Jag måste säga, jag tycker att vi ska vara nöjda över att man kan logga in i de här tjänsterna nu. De här problemen kommer komma i skolfederationsdagen nästa år, tror jag, mycket mer. För att det tycker det är jättekul med skolfederation att man kommer på banan. Och, men de här grejerna kommer ju dyka upp, de kommer bli mer aktuella. Men jag tror inte man ska se det som ett mörkt moln för att så, nej, men vi kan inte hålla på med det här för vi kan inte lösa de här problemen. Så att vi tar det ett problem åt gången, tycker jag. Jag tycker det är en väldigt klok inställning. Skolfederationen är det om, de är klockrena att göra dag. Det tycker jag uppmanar alla att göra. Sen kommer jag att säga sen att det här är statens uppgift. Men det kommer vi sen när Mats kommer in och andra. Va? Det är jävla inte min uppgift i Sundsvalls kommun. Att driva sådana här projekt, va, som vi gör nu. Då. Men alltså, det måste ju ske något också. Va? Vad som någon sa, va? Sätt igång och koda då, som någon nämnde. Va? Ja. Det är ju så det här är. Okej, så att vi säger det. Vi ser framåt i tiden att det finns lite att göra där också. Men just för stunden så är vi nöjda. En sak man kan bara tillägga här. Det här med att göra rätt från början. Vissa de här enhetshanterings- och bordstigningsfunktionerna. Där måste man göra rätt från början. För man samlar in alla elevernas datorer. Det är inte jättepoppis. Så man måste ha tillräckligt mycket handtag ut på maskinerna. Att man kan ta hand om dem de nästkommande 3 åren. Eller längre om de ska ha den här maskinen. Just det, men samla in all utrustning. Inte bara skolan som har drabbats av, eller hur? Nej, precis. Right. Okej. Okay. Tack så mycket.